Jag tycker vi ska vara lite försiktiga egentligen med det här med pandemi och corona. Därför att liksom, visst, det är ett virus som smittar mycket, mycket värre än en vanlig influensa. Och liksom de som blir smittade blir jättesjuka och sådär. Men vi kan räkna. Ja, det är sant. Ja, men liksom i små grupper smittar det inte. Och är man under 10 stycken, förut var det 50 liksom, och så var man 51, då smittar det. Men nu har det liksom, nu har de kommit på att det kan räknas så pass bra liksom, så att nu är det 10 stycken i gruppen, va. Så är man 9, då tänker viruset så här: nej, jag kan inte smitta några nu, va. Men är man 11, då kan man smitta, va. Ja, precis. Och sen så vet du hur gammalt man är också. Ja, det är sant. Liksom, är man över 70, då blir man smittad liksom. Fast inte om man är under 70, fast det blir man ändå. Men liksom så, för att alla kan ju bli sjuka och dö. Det spelar ju liksom ingen roll. Och sådär, va. Men viruset, va, dels kan de räkna hur många man är. Ja. Och det ändrades från 50 till 10. Hänger det med och kan räkna? Visst. Och sen så vet du hur gammalt man är. Men det är lite orättvist. Varför folk kan ju dö i alla åldrar, va. Men är man över 70, då vet viruset det, va. Visst. Och attackerar med full fart. Även på dem, fast det attackerar i alla. Nej, men det är skitläskigt det här viruset liksom. Så, va. Och sen så går det på hjärnan på vissa människor. Ja visst. De liksom, de fattar. Jag menar, Nya Zeeland till exempel. De stängde ju alla gränserna direkt. Pang, bom, bara så, va. De har nästan inga smittade eller döda alls liksom, va. Men andra länder som har liksom, som Vitryssland, han bara drick vodka och bada bastu liksom. Där har de jättemånga smittade och grejer, va. Så viruset vet vilka länder det ska smitta. Och sen går det ju då på hjärnan. Liksom, folk fattar ju inte det liksom, att om man är många tillsammans, då blir viruset jätteglad och festar tillsammans. Och så går det på hjärnan, så folk blir helt pantade i roten. Men det värsta är nog ändå att det kan räkna och vet hur gammal man är. Ja, eller hur, Nicke? Ja, precis. Ja. Du är ju 21, så du klarar det. Men jag tycker det är skitläskigt med det här med corona. De vet hur gammal man är och kan räkna hur många folk är och allt det där. Ja.